Där har vi grön lampa igång då. Och då ska vi se, det är en bra start från Jens Ask på innen igen. Denna gången var det en laglig start i alla fall. Men det är Jens Ask som leder in i första sväng. Och så har vi Viktor Andersson som kör på bakhjulen första sväng. Ja, det är så att det är Östlund som gör en riktigt, riktigt bra start och tar hand om ledningen då för Joel Olsson. Som försöker komma upp och attackera på yttersidan. Viker in på insidan, in mot andra böjen där borta och tar sig väl upp emot första platsen också. Snygg, härlig omkörning och det här gör att Östlund då kastar sig direkt ut i alternativet under det första varv. Ja, ska vi ha dagens första rullning här då kanske? Ja, vi får hoppas på det i alla fall. Men inte på Totte då kanske, för då kommer jag få att... Och titta, han får ju en kanonstart! Emil Gustafsson, när vi talar om trollen så sticker han iväg helt ohotad. 4,6 sekunder ner till fjärde platsen. Så att han kommer ut ohotad. Det ska även Alexander Holmström göra, tänkte jag säga. Men Simon Lundsten tar sig på en andra plats. Nordqvist är trea och Holmström nere på fjärde plats just nu. Och Hillner rannar ner till en femte, men Emil går 2 poäng i första och Jakob Hillner går på insidan, men det går inte utan ja, det blir mycket plåtkontakt och bilar far höger och vänster och där hade vi nästan, och här har vi Filip Almgren som gör dagens första rulltårta. Ja, jag visste ju att det skulle komma någon dag idag och det var en ganska vådlig sådan, men hamnar på rätt köl och den där bilen, den kommer inte att bli såld idag. Ja, det är ja, precis. Nu gör vi oss redo här då, här kommer den gröna lampan ut över väg och ja... Berg gör en bra start och det gör även Sovala, men det är Boberg som kommer upp till ledningen. Liljegren kommer upp och attackerar på insidan. Samtidigt så får Lundsten rätt av banan och kortar upp den där bilen ryggen. Vi har röd flagg där, jag vet inte vad som hände. En bil kom fly, jag tror att det är någon som har lite strul med internet. Och släpper vi iväg här och får den gröna lampan då. Ja, återigen så är Totte bra med i starten, inte riktigt på samma sätt som man var förra gången. Lades på en annan plats, Blixer som kommer upp ledningen, Totte kommer upp och försöker. Totte två hjular nästan borta ur situationen där. Hamnar långt ut på ytterflanken genom första kurvan, tappar ner och nere på tredje platsen. Går och kommer på andra platsen här när Blixer ut och tar alternativ. Nu är Totte riktigt het där på andra platsen. Väljer att gå ut och ta alternativet här då, Totte Gustafsson. Kommer han kunna hålla i en andra plats eller kommer han att tappa det? Jämtland kommer ut tappa ner till tredje platsen, men det är bara millimeter som skiljer upp emot Blix då, som kommer ut på en andra plats. Blix som redan är klar med sitt alternativspår ligger i ett bra läge på andra platsen, även om Gustafsson kommer upp och försöker attackera på insidan. Nej, får backa av igen då. När vi har varvet kvar att köra så är det fortfarande Karlsson som ligger fram i ledningen. Har alternativet kvar på det sista varvet. Har en lucka på nästan 3 sekunder och då är det väl frågan om det kommer att räcka till när han ska ut och ta alternativet här under det sista varvet. Karlsson ut i alternativet i det här läget och kommer det bli snabbt tillbaka om. Kommer han att kunna komma upp till ledningen i Jämtland och kommer ut därifrån? Nej, han får backa av Blix och är nere på andra platsen fortsatt då. Karlsson gör ett bra alternativ där ute. Jag trodde faktiskt inte riktigt att det skulle räcka till emot det övriga gänget. Men Karlsson håller i det här före Blix på andra platsen. Samtidigt så tar Gustafsson ligger på tredje plats. Han vet om att han behöver en andra plats om han skulle kunna vara klar på bara 2 omgångar. Men det är Karlsson som vinner hitet före Blix in på andra platsen. Gustafsson får nöja sig med en tredje plats. Joel Olsson in på fjärde plats. Där framme, för han var ju fredag. Ska vi se. Ja, han får ju det. Däremot på Holmström lite problem där. Och Müllerna höll på att lägga sig upp och ner, men det löste sig. Ja, det stämmer nog bra det. Och det är nummer 21, Joni Gullsten, som smiter upp till ledningen i sin Toyota lackade XRG då, för Sakis Granat som har verkligen sett hungrig ut här idag. Joel Olsson på tredje platsen då, har ju riktigt bra med poäng även han. Ska vi se, taktiken ligger Rigglöf 2, Filip Almgren lägger sig på sida. Ja, då har vi gul flagg i area 2 som det heter. Via en bredsida, kastar sig ut i alternativ direkt under det första varvet. Så får lite problem där ute. Samtidigt som en Lundsten attackerar och tar 2 stycken flugor i en smäll där ute i alternativspåret. Härlig omkörning i spåret och stannar och tar en kaffe, kaka och lite extra dopp där till det fikat faktiskt. Så det är Holmberg, dagens och helgens riktiga rullning där nere. Oj, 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 vad det vänt runt för Kåsak där nere. Ja, så där kan det gå om man inte håller tungan i rätt mun som vi brukar säga. Ja, precis. Liljegren övertygande i sin, ja, nu så jag på livestreamen reprisen där uppe där Kåsak gjorde. Det var faktiskt en 2,5 Holmbergare med skruv. Mm, det gick lite fort där tror jag och körde ihop så att han stod på bakänden och skruvade sig lite där. Mm. Ja, det såg riktigt häftigt ut när jag kollade på livestreamen där på den andra skärmen. Mm, det är faktiskt så. Poäng kvar starten och borde väl komma loss också. Markera för Björling att jag ska fram.
Och ja, han hade ju spåret där och Björling, han svarar tillbaka sida vid sida upp mot kurva 3 och då kommer Majoinen göra en fin omkörning och tar sig upp till andra. Men Suvala håller ledningen, får nu påhälsning bakifrån av Majoinen och nu tar vi över banan och det är däck överallt. Hoppas att han bakom missar däcken. Och så får 20 en varning då för att han har varit lite för hård i bakskärmen här. Och Daniel Suvala kan andas ut lite för att nu har han fått upp en liten lucka. Så har vi på tredje platsen Patrik Holmer då och fjärde platsen Patrik Björling. Och Majoinen ser hungrig ut, 9 poäng och andra plats. Ja, Majoinen, det räcker ju så att om jag du skulle jag tagga ner lite. Han går in på alternativet nu, smart gjort. Vi ser Holmberg då, kommer han upp på en andra plats där? Ja, det gör han, absolut. Sida vid sida knuff här ut från alternativet, det är vi vana att se.